jag njuter mer. Jag fångar stunden genom att njuta när jag väl är på planen. När vi väl spelar, atmosfären, lagkamraterna. Jag suger in med all energi och försöker bara få ut glädje och den njutelsen jag vill få ut genom min fotboll. Så jag tar bråttom, jag är inte stressad utan jag njuter varje steg jag tar på planen.